Jajamensan, välkomna till dagens avsnitt av 5M här på Tuben-kanalen. Och idag så ska vi köra lite taxi i detta avsnitt. Jag jobbar som taxichaufför på en server. Så vi ska in där och jobba. Och så kan du trycka på premiumknappen så då följer du den här kanalen. Och vill du trycka på ringklockan, ja men då kan du trycka på ringklockan för då kan du se vad som dyker upp här på kanalen och när alla videosar kommer ut på kanalen. Kan vi nå över 500 pers här inne på kanalen, då blir jag jätteglad för vi kan nå det målet. Men nu så tänkte jag att vi ska in på servern. Och köra lite granna. Så då ska vi bara stänga av ett skrivbordsljud så det inte kommer ut då. Musik. Och det är ju inte bra. Restart. Ni ser det regna, ni ser det regna, det var det roligt, hurra. Jo, där. Är höst där? Ja, han har lånat en gris. Stiga. Det ska vara roligt att testa. Ska vi se om vi lyckas på något jobb? Och nu ska de bada. Senaste platsen bekräfta. Just det, vart är jag då någonstans då?
Men åh, helvete. Det är ju all... när går det ut och hyra en bil? Ja, det är inte så långt att gå dit. Nu närmast det. Dag fram och så under bron höger får man tänka. Springa lite. Springa och hyra en bil. Jag glömde ju att när jag tog och larvade då stängdes det ju. Hey, what's going on? Jag håller på att springa. Oj. Och då måste vi gå lugnt ett litet. Lyckas för man inte har någon taxi. Och så springer vi lite till. Where's your damn respect? Så ser det ut, där är vi på kartan. Ja, en bit kvar. Let's meet up next week. I'm gonna have to cancel our appointment.
Det är Mattias. Hallå Mattias, det är Stina på taxin. Ja men tjena. Tjena, tjena. Är det det jag chattar med på taxiappen? Ja men precis. Ja, behöver du skjuts? Jag har hyrt en bil så jag är på väg. Ja, vill du att vi kommer upp till taxin också? Ja om ni vill. Ja, men då kommer vi. Vi är bara... Vi är nere vid... jag vet inte, jag ska förklara vad vi är, men vi kommer. Ja, men då ses vi. Ja, vad spännande. Hej då! Ja, hej. Plane to come to Leader sometime. So say. Så du, knarrboll. Ja, vad du brukar knarra. Nej men slå om till grönt då, jag har inte hela dagen på mig. Jag ska till jobbet. Trycka igång den där. Steams app. Ja, kom igen då. Yeah.
Har Caroline somnat? Nej, det har jag inte. Har du fastnat i soffan? Men kör då. Jag skulle
Ja, ja just det, var det inte fläsk kärv. Så det är i kylskåpet. Men nu bara måste vi nog ta fram någonting, tror jag. Bilen. Hallå? Hallå? Ja men tjena. Tjena. Ja. Hade du inte bil hit? Jo, jag tog och parkerade. Var parkerade du den? Här borta. Där borta. Vad är det för bil du har lånat då? Ja. En pickup. Varför har du lånat den? Jag hänger inte med någonting. Ja, jag tror bara att hyrde den. Ja, jag tror du har lånat en bil till taxifirman. Det ska jag ta och kolla upp. Ja, det gör du rätt i. Ja. Kan du köpa in en limousin till taxin? Eller vad menar du? Jo, jag har funderat på det. Ja. Det är gött. Det låter skitbra. Jo, det låter mycket bra. Ja. Det här är Jon och det här är Mattias. Nej, det är inte Jon. Det är Jon. Ja, men vi har Jon. Det är Job, jo. Ja. Han skulle vara sugen på att börja jobba här om han fick köra hoj, sa han. Ja, men det ska ju gå bra. Nej, jag fick köra hoj. Det är din stora dröm. Jag vet inte om du får köpa den själv, Jon. Får jag köra taxin med hojen också, eller? Om jag köper hojen själv. Ja. Då har du ett jobb, Jon. Ja, jag låter det. Jag tycker det behövs ta oss en arbetsintervju här, eller? Oh, det måste det är bara, det är bara. Då slår jag ner. Yes, det är nu du ska ställa arbetsfrågor. Jo, det ska vi ta och göra. Tidiga erfarenheter är en bra fråga. Ja, det är en bra fråga. Hallå? Va? Ja, jag tipsar Mattias här och säger fråga om tidigare erfarenheter. Vad har du för tidigare erfarenheter? Ja, både i en annan stad, men då körde jag hoj. Men den fick jag inte ta med mig när jag flyttade hit. Har du jobbat tidigare någonstans? Då körde jag jobbat på andra stad, menar du? Innan jag flyttade hit. Hela din livshistoria. Berätta från början, Johan. Nej, det orkar jag inte. Det är jättejobbigt. Okay, det började med mitt första minne. Det var ett jävligt långt lopp för mig då, för jag var så jävla liten då. Vasalopp. Jag simmar som helvete. Nej, det är inte Vasalopp. I uppförsbacke. Man från sen vet jag inte riktigt, jag har glömt av minnet sen vad som hände däremellan och sen så har jag ett minne när man då. Ja. Jag tänker det räcker med jobben alltså. Ja men du sa ju från början. Ja, ditt första jobb. Mitt första jobb, då jobbade jag på Q-park. Då körde jag runt och satt p-böter på polisen mest. De var glada va? Ja, men då fick de en böte till om de tjapsade för mycket. Då blev de ännu gladigare på mig. Det är väl mina arbetserfarenheter, då sett.
Har du någon mer bra fråga, Mattias? Håll på att fundera. Tänker så här obekväma arbetstider. Ja. Johan. Va? Kan du jobba alla timmar på dygnet eller ser det ut? Ja då. Det går nog. Nästan till. Bara jag är vaken så. Ha poäng. Du som skyddsförbud, Stina, du måste väl ha någon fråga, eller? Har du körkort? Det, men det tror jag att jag har. Vad du tror? Ja, det har jag. Det hade jag. Ja, det var... Hur ligger det till med brottsregistret då? Ja, men det är nog lugnt är det. Jag har inte hört det så mycket. Det är lugnt. Jag har inte träffat på några blåbär ännu här. Men hamnade du i registret för att se en polis? Nej då. De ser inte mig. Jag är en kameleont. Ja, det är därför du klätt ett svart, det är ninja. Jep. Yep. Och håret smälter in i gräset och buskar och sådana saker. Just det. Har du någon mer fråga, Mattias? Nej, inte det. Men jag måste hitta något ställe där de kan fixa ut körkortet, för jag har tappat mitt. Mattias! Han frågade efter mitt körkort och så har bossen inte ens körkort. Nej. Vi får köra ner till polisstationen och kolla. Jaha, det är där. Där hittar du det. Det var ju snabbt löst. Jag tar på mig det var jag som löste problemet. Han lagt det i fel ficka. Tror det. Han la den i vänster bröstficka och inte i höger bröstficka. Det är bra. Mattias, blir det kasino ikväll, eller? Ja. Jo, men det blir kasino ikväll. Yes. Ja. Blir det 9. Blir det pilsner och eller? Det gäller whisky. Eller alltihop. Jag har ju gångavstånd här från till kasinot om vi är sugna på att dricka. Det är fan sånt. Eller så ställer vi bilen och hämtar imorgon. Gäller försäkringen där borta också, Mattias, som vi parkerar vid kasinot i natt. Ja, men precis. Det är här jag undrar. Vad händer om vi krockar med någon egentligen? Ja, vad ska vi göra då om de begär att vi ska betala deras sjukräkning till exempel? Ja. Då säger vi att det var deras fel, tycker jag. Jag ska ju säga att de får betala så länge och höra av sig till huvudkontoret. Jo, då får de höra av sig till huvudkontoret. Jag tänker att han är chef, men det finns väl ett annat huvudkontor som får lösa det. Jo, men helt riktigt. Ja, det är bra. Vi kan ju säga att numret står på byggnaden. Ja, just det. 123-5555-5555. Det är samma som står på bilen nu, så det är skitbra. Ja, det är ju hur bra som helst. Ja, då har vi löst det, Mattias. Jo, men det har vi gjort. Fan, du är riktigt handikraftig. Ja. Men hur ser det ut med den här kaffeautomaten vi behöver då? Ja. Ja, hur ska vi lösa ut den då? Var kan de sälja sånt då? Det vet jag inte. Men jag gillar buffén du har fixat framåt också. Ja, buffén är bra. Jo. Tackar vi för. Du brukar alltid ligga mackor i buffén. Men vi håller på med en anställning här då. Ja, just det. Kommer i framtid. Är han värd det jobbet? Jo, alltid behövs det folk. Det låter bra det. Han är duktig på att säga början på mitt namn. Jo. Hör ni det? Jaja. Han har lärt sig. Ja, men jag kan också nu när jag tränat Johan. Johan, ja. Det börjar jag låta vettigt. Men Mattias, kan du anställa honom här eller hur ser det ut? Ja, vi ska se hur man gör det. Ja, vi får ta ett snack med han här.
Kanske är han där borta. Hugo Bertil eller vad han heter. Vad heter vår reparatör, Mattias? Vad sa du? Vad heter han? Ja. Jag har frågat, han svarar inte, så jag testar nya namn varje dag. Jag kallar han för Robert. Han börjar bli se surare och surare ut. Jag tror han heter Conny. Conny? Jajamän. Nej, ser du som en Conny. Jävlar, nu ser det våldsamt ut. Jag tycker han fick ett litet leende på läpparna när ni sa Conny. Kolla. Conny! Conny! Det ser lite gladare ut då. Jo, ja. Det tycker jag nu. Eller så har han något jävligt skumt i sin kaffekopp där. Jag tror inte ta den kaffekoppen, han blir galen. Jag gillar inte rent kaffe. Nu kallt också han haft det där då. Det lär ju iskallt. Kall, vad heter det? Nej, vad heter det? Det heter iskaffe, va? Men jag tror nog mer på att det är en Irish coffee faktiskt. Ja, det kan det nog kanske vara. Är de kalla? Då blir väl det de också, eller? Det låter som att ni går. Har du något tum där, Mattias, eller? Håller bara på att fixa. Jag måste ju säga att du fixa anställning. Vädermässigt här då. Då är ju du bäst klädd. Ja, har du hans skonummer där borta, eller? I, det jag behöver jag. Jag har för tjänstekläder, men jag har inte fått något svar. Rosa tycker jag låter bra. Johan, vad har du för skonummer? Ja, vad är skonummer? Skonummer? Ja. Du får tänka sådär... Kanske ID, eller? Jo, ID. Ja, men det har jag ju 870505. Va? Eller vad är det ni ska ha för nummer på ID-kort? Tänk på bokstaven D. Och sen så tänker du på slash ID. Det bra. Ja, jag ser ingenting. Ja, men gör det igen och så kollar du snett höger. Ja, men det syns ju ingenting där. Men har du tänkt på bokstaven T? Ja. Ja. Och sen har jag tänkt på slash och ID. Ja, sitter ihop. Ja. Så borde du kolla höger. Ja. Ja, men det syns ingenting där ändå. Ja. Vi ser om vi har någonting i telefonen. Jag ser en grå ruta där uppe. Ja, vad står det? Alltså, får vi åka ner till... Men borde det inte gå att jag ger... Om jag lägger ner mitt ID-kort på marken här. Nej. Nej, mitt i det är typ 8. Du får en ny som varje dag, vet du. Jaha, varför får man det? Det är jävligt dumt. Ja. Då kan man inte lära sig det i huvudet. Nej, det kan man inte. Man måste alltid tänka på sånt. I den lilla hjärnkällan man har där innan för skallbenet. Ja. Och via luren också. Jag hittade ingenting på luren. Nej, inte jag heller. Vi får lära åka förbi polisen. De måste väl kunna se det. Någon kommer nog be dig att tänka. Så inte. Du tycker in den där T. Nu tänker vi på P. Och så tänker vi på...
slash och så på ID. Och sen så ser du ett grönt ljus på höger sida. Nej, tryck sen. Då får du tänka på enter. Ja. Är det bättre? Löste du? Ja, vi håller på att lösa. Vi testar den. Ja. Testa nu. Är det fint grönt just där på höger sidan? Ja, men det blir ett fint litet sken där på höger sidan. Ja, så får du ha ett ID. Ja, men den är grå. Det är bara grått. Ja. Men jag testar att springa runt hörnet där och ta en tupplur 2 sekunder. Ja, gör det. Ska vi gömma oss så länge? Nej, det är väl nej, men vad förvånad han hade blivit. Det var lättare för när de var i telefonen. Ja. Jag ska få ringa kommunen och klaga på det. Borde vi se det? Nej. Jag har också trott det. Jättedumt. Min gamla telefon hade jag det på låst skärm, typ. Jaha, jag hade både i ruren och sen hade jag det på min bank. Jag fick upp någon meny på låst skärm. Oj! Den har av min telefon. Ja, men grattis. Okej. Va? Har du snackat med dem? Jag har skickat ett sms dit. Ja. Det har de svarat då? Nej, de har inte svarat ännu. Nej. Vet jag såg en limousin i stan häromdagen. Ja, just det. Ja, det gjorde jag också, en vit. Ja. En vit, ja, den stod utanför ett av den nattklubba. Ja, men ja. Det ser man. Så att om inte annat så vill jag ta upp ägaren till den limousinen för att hyra den till oss. Jo, men helt riktigt. Ja, det var ju satt ingen i den då så jag kunde inte fråga vem det var. Just det, jag har fått ordning på hur vi kan öppna telefonen också. Eller öppna den här chatten. Nej, vad heter det? Att vi är tillgängliga i appen. Ja, hur man ringer och så. Ja. Det kanske du behöver veta om du anställer folk sen. Ja, men precis. De måste gå bort till dörren där. Ja, oh, just det. Sign off och sign on igen. Ja. Tänka på det här kärlek Erik. På gången. Just det. Räcker inte vara duty på telefonen. Man måste vara i dörren också. Ja, man måste skriva in sig där. I fan, nu har jag vaknat. Det var gött. Ja, det var en snabb sömntidstur. Power nap. Ja, exakt vad det är, menar. Nu ska vi se om det blir bättre. Ja. Ja. Nu står det ju ID 14 där.
Oh. Men fan vad gött. Nu händer det grejer. Ja, nu jävlar. Det är bra, för sen när du ska ta faktura av kunderna vill de swisha dig till din ID också. Ja. Alltså, vad har ni för ID? Så kan jag... just idag. Ska du swisha mig? Just idag är jag bara 8. Det är olika varje dag, vet du. Ja, det är olika varje gång man vaknar. Annars hade ni alltid kunnat använda 14. Det tycker jag hade varit bra. Ja, ja, då vet vi inte vem som får det. Ja, men alltså, om jag hade haft 14 varje gång. Ja, ja, ja. Ja, det tänker jag så. Ja, men precis. Ja, när man får kolla den när man vaknar. Ja, varje morgon. Yes. Ja. Jag hoppas jag får 69 någon gång. Det är min lyckodag. Okej. Är det så långt att räkna? Så där, då är han anställd. Oh, då får du gå upp till dörren. Jag har blivit anställd nu. Eller var det inte så vi sa, Hasse? Ja. Men om du tänker på E. Har du gått ur tjänst, va? Nu har jag gått ur tjänst. Ja, och så går du ner för trappen. Och så går du tillbaka, igen. Ja. Jaha, ja. Och sen så tänker du likadant där igen. Ja. Jaha. Och sen kan du ta fram telefonen. Och så har du... Vad heter den? Service typ. Den är vit med runda blåa ränder och ringar. Ja, service. Du som ett radio. Just det. Jaha, ja, den har vi där. Ja, så nu kan de nå dig på taxin när du gick in där. Jaha. Och sen så har vi ju chatt, taxichatten där också. Det är de här pratbubblorna du trycker på då. Ja, okej. Okay. Så om de ringer nu så ringer det till alla oss samtidigt? Ja. Yep. Ja, okej. Okay. Det vi tänkte på, Mattias. Ja, ja. Just det. Vi tänker så här över Sandy och utåt mot Paleto borde det vara fast. Husen och i stan borde vi ha 500 fast ju. Is. Ja, men precis. Jag tänker så vi kör likadant. Jo, men helt riktigt. Så ska det ju vara. Ja, det har varit jättejobbigt om det kommer sura kunder överallt där ju. Ja, oh, men precis. Olika priser, ja. Ja. Jag fick 1000 spänn när jag körde en snubbe till Paletto. Det var inga problem. Vadå, jag tror du blev våldtagen. Ja, men det var för den ungen som fick åka hem igen. Så han är utanför stan. Ja, men åker förbi Sandy typ. Tar du 1000 spänn, eller till Sandy, längre bort. Jaha, okej. Okay. Och inom stan så 500. Men när de blir lite rikare, då höjer vi, tänker jag. Ja, ja, ja. Men apropå våldtäkt, Mattias. Hur går det med de här radiorna? Åh, oh, radio, det var så fint. Aktieradios. Jo, oh, taxiradio, det ska vi försöka fixa. Ja, men det är bra det. Ja, skönt. Ja, det är väl det att de koalabjörn är ganska bra som kodord. Ja. Det är ju lätt att lägga in i samtal och så. Alltså om man behöver hjälp. Ja, alltså man tar en körning. Det kan man först säga i radion. Åh, oh, jag kör till Paletto. Och vilken söt koalabjörn som var där ute. Och då behöver man hjälp. Då ringer det 112. Ja. Yep. Helt riktigt. Jag kör till Paletto. Åh jävlar, jag höll på att köra på en koalabjörn. Ja, men precis. Det är det lättaste att få in. Det är det jag säger. Jättebra. Jag tycker du får guida oss lite nu, Mattias, så vi ska köra taxi. Ja. Jag kommer glömt koalabjörn. Jo. Jag kommer ropa alla andra djur. Det är jättedumt. De hjälper inte. Nej. Ropa 112. Jo, hämtar ut bilar sen är det hos, vad heter han, Conny? Jo, hos Conny. Oh. Ja. Jag tycker du hämtar ut den, Mattias, och lär oss att vi ska köra bra. Ja, det här blir kul. Precis. Mattias hämtar ut bilen. Ja. Ja. Då får jag en lektion i hur man kör. Ja, jag ska hitta i staden. Vad vi ska tänka på. Men vem ska handla om guidningen då? Berätta. Det kan vi göra samtidigt. Här är han. Okej.
Jag sitter bak. Jag vill inte sitta fram. Jag shotgun. Ja, det är bra. Du får sitta där. Stänger dörren åt dig. Ja, det är bra. Oh, ska det här vi är riktigt. Hur ska vi tänka? Bälte eller inte bälte? Ja. Bälte bra ha. Ja. Vi får lov att tvinga våra kunder att ha bälte också, va? Och kunden ska också ha bälte. Ja, bra. Jag skriver det upp bra. Detta. Jag får anteckna det. Ja. Om en kund hoppar in i taxin och säger kör mot rött, jag har jättebråttom. Får jag köra mot rött då? Nej, inte mot rött. Ja, det är bra att veta. Det är jättebra att veta. Men om vi hade råkat göra det och snuten kommer, ja. Är det okej att springa? Eller övertygar man jobbet då? Ja, om det händer flera gånger, då förlorar man jobbet. Hörru, det är grönt nu, kör! Nej, men... Har du lyssnat? Vi har precis fått förklarat för oss hur det funkar ju, John. Ja, men trädet är ju grönt där, ser ni inte det? Nej, just det. Ja. Ja, det beror på vilket håll man tittar åt. Bösken är också grön. Vilken hastighet ska vi hålla i stan då? Ja, just det. Jag har inte sett någon skylt där på det. Nej, inte jag heller. Nej, jag får med mig att 80 okej. I den här stan alltså. Vad sa du? 80? Jag tror 80 okej i den här stan. Tror det. Jag ringer polisen och frågar. Ja men gör det, för det här har jag undrat hela mitt liv. Visst, de har telefonen öppen i alla fall. Se om det är någon som svarar. Hälsa kling och klang. Ja. Hälsa inte från mig. Ingen som vill prata med mig. Nej, de hade inte öppet. Det är som att de vet att det är jag som ringer. Så måste vi se vi varandra så tutar vi alltid. Korts bil är öppet. Det är inte bil vi ska köpa hoj. Just det. Oj. Jag var så glad att det var något som hade öppnat. Oh, vi får köra ner till polisstationen och knacka på. Ja, men det gör vi. Nu är det grönt. Okej. Okay. Det är dubbelgrönt också. Här kan man gasa på lite, tänk, ja. Eller? Man hinner med. Det är det. Nej, det var gult! Det var gult nu! Motarbetar du själv lite, tror jag. Det var färgblind. Jag tror det var grönt. Ja. Och sån här... Funkar det att säga att det är till polisen? Men får man inte köra det där gult? Nej, det funkar inte. Nej, fan vilken otur. Rött är alltid högst upp oavsett ju. Ja, det är det. Ja, men jag kanske har åkt och vänt på alla. Då har det funkat. Ja. Det kan vi göra någon natt. Det är grönt. Åh! Åh nej, här är kaos. Han är också filblind. Han trodde han gjorde en isväng. Han parkerar ju som kråkor i den här stan. Jaha. Just det, jag Hasse har fixat en helikopter också om det är någon kund som vill åka helikopter. Japp. Vi har snackat med Roy på sjukhuset. Vad kostar helikopter då? Den här har vi dividerat. Det finns ingen stoppskydd eller stoppning. Det här borde ju bara vara att ut och kör. Ja, jag frågade polisen. Han sa det är mycket förvirrande. Men jag fick inget svar på om jag fick köra eller inte. Där var det en stopplinje men det var ingen skyld. Eller ingen... Ja, men precis. Ja. Eller vad? Vet jag mer längre. Stopplinjen är på andra sidan rödljuset. Så när man står vid stopplinjen så vet man inte om det är rött eller grönt. Ja, men... Nej. Så det är bara chansen. Här nere i torget. Här står polisen! Här är det så schysst att stå med bilarna. Du får körningen. Ja. Det går mycket folk här. Det är jättedumt som taxi för att höra fråga om fart. Nej. Jag säger, jag har en plan. Men okay. Jag kan gå och fråga. De vet inte vem jag är. Det var det som var min plan.
Vi ska ju parkera här. Ja, vi ska ju parkera här. Jaha. Vi frågar polisen. Åh, oh, jättebra backat. Kan följa med och lyssna. Ja, det kan vi göra allihopa. Kom nu. Vänta, jag har fastnat i bältet. Ja. Snabb han var. Hallå polisen. Hallå. Ja, polisen. Jag rädd han ska bli. Han tittar upp från telefonen sen. Polisen. Hallå, du får laska på här. Jag står ju och betalar massa pengar för taxin där borta. Det står ju still och tickar här. Jag tror han sover. Polisen. Han har sovnat. Ringer han. Ring han igen. Vakna. Ring hans telefon. Hallå. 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 Ring Roy. Nödläge. Ja, jag ringer Roy. Bara svimma. Tänk om han storknar där inne. Nej, Roy, nu upptagar patienten. Räknas det som att det är giltigt att krossa rutan så han får frisk luft in? Jag tror det är lättare att bara gå runt och öppna dörren så får inte frisk luft. Vi har börjat med den enkla varianten. Det gick inte att öppna dörren. Nej. Han har fläkten på. Vi får ge upp honom ett tag. Han sitter kanske i sån här FaceTime-möte med någon annan. Hoppkan. Försökte. Nej, jag vill inte sitta fram. Det var nära att hinna före dig. Nej, det var nära. Men Mattias, låser inte du bilen eller? Nej, det glömde jag. Ska vi kolla hoj nu? Jag tror de har stängt. Nej, men vad fan. Men ibland är de öppet så man kan gå in och kolla katalogen, va? Det kan vi göra. Kan man gå och kolla katalogen och beställa? Nej. De ska gärna jobba när man ska beställa. Tydligen kan beställningsorden försvinna, sa de. Jaha. Med pengar i sjön är så tråkigt. Det är också svårt att klara om man ska tillbaka något. Ja, just det. Jag går ut och trycker så blir grönt, eller? Ja, gå ut och tryck på knappen, Hasse. Nej, det är lugnt. Åh, bra jobbat. Snabb det var. Jep. Blixten McQueen. Ja. Yeah. Eller Flash. Det är Toffnäs som gör det. Ja. Vill du trycka nu eller? Nej, det är någon som har låst fast. Det är någon som har låst bilen. Alltså. Nej, har du låst bilen? Ja. Det är ju jättedumt. Han litar inte på oss alltså. Vad ska vi göra när vi krockar? Priserna här i baksätet stämmer inte så du vet. Nej, men de sätter ju Conny upp. Det är för att dölja dig så hål i sätet där. Men är de billigare eller dyrare? Nattetid är det 500. 8-6. Ja. Nattetid. Vi kör, om de undrar, kör vi alltid nattetid nu för tiden. Vi brukar, jag och Stina brukar alltid säga 500 stan är 50% rabatt för sig. Ja, vi låtsar att det är rabatt, ja, för att de ska bli mer sugna. Får man göra så, Mattias? Luras lite? Jo, det får man göra. Åh, oh, vad bra. Lust upp där nu så jag kan gå och trycka på knappen. Släpp inte ut han. Åh, oh, tur alltså. Har ni varit något uppe på gymmet där, eller?
Nej, jag har inte, du sa ju uppe på hotellet var det vad du sa. Det var en sån djup nästan på taket tror jag det var. Ja, det var högt det var. Det låter jättejobbigt att springa upp för alla de trapporna. Nej, man tar hissen ju. Man kan för fan inte åka hissen för att man ska träna och sen ska man ta hissen ner. Då kan man väl gå upp så får man ju sin träning fram och tillbaka där upp och ner till klatschen. Han måste ju komma. Om du kollar på byggnaden ser du hög den är eller? Ja, extremt bra träning. Man blir helt besviken och ska träna sen. Ja, och ombytesrummet är där uppe på toppen. Det är helt svettig i dina gamla kläder och går upp och byta kläder. Ja, det är sant. Du får lära vara färdig ombytt. Nej. Funkar inte så. Men du förresten, Joe. Joe. Jag tänker inte svara för om du uttalar det rätt. Blondie. Gjorde du någonting i gruvan? Ja, men jag hade lite sten. Så gör det. Ja, du måste tvätta dem sen. Ja, och vart i helgjocke tvättar man dem då? I havet? Nej, i bäcken. Ja, typ ut på väg mot sand, det kan du tvätta dem. Jaha. Och vad gör man med dem sen då? Antingen så kan du sälja dem direkt till juveleraren. Eller så sticker du till smälten tror jag det är. Kan du smälta ner i halsband och smycken av dem och sen sälja dem ännu dyrare. Det lät bättre. Jep. Och fråga mig inte hur jag kom dit ut. För det vet jag knappt själv. Hur kom du dit? Det var en himla bit. Jag använde mina fötter och så sprang jag. Men du sprang ju hela vägen tillbaka också. Ja, det var ju så jävla långsamt att hämta upp mig. Vi var ju tvungna att tanka och köpa vatten. Köpa väskor. Ja, väska köpte vi också. Ja. Vi gjorde jätteviktiga saker. Vi visste inte du var så snabb. Ja, men jag är Speedy Gonzales. Jaha, trodde du var ninja? Kanske jag har en sån teleportgrej i min ficka. Oj, ringa mig! Behöver jag inte hans hjälp? Jag tipsar honom polisen. Jaha, han kanske har tråkigt. Hallaj Roy. Hej, jag hittade på. Ja, det har jag. Det var... Ja. Jag var nere på torget och där står en polisbil. Jag får inte kontakt med polismannen i bilen så jag var orolig att det hade hänt honom något. Jag tänkte att vi ringer dig. Ja, men gör det, för att jag var orolig att han liksom mådde dåligt. Men jag kom inte in i bilen och vågade inte slå sönder någon ruta. Så. Ja, jättebra, tack. Ses vi på kasinot sen, Roy. Ja, bra. Hej. Han var sugen på kasino allihopa. Ja, men idag ska vi inte spela upp så här 20 000 igen. Nej, det ska vi verkligen inte. Jag har inte 20 000 att spela upp. Men det har väl på kontot, eller? Ja. Men nu ringer taxitelefonen. Ja, svarar jag. Men vi är i full bil. Ja, hallå, det var Stina på taxin. Var? En bensindunk skjutsas till dig. Ja. Ah, ja. 1000, nej, 4 000 spänn. Vad får jag för det? Ja. Jaja, var vill du ha den? Var är du? Industriområdet, hamnet i Fröst. Ja. Okej. Okay. Ja. Jag måste fixa en dunk och så. Jag kommer så fort jag kan. Ja, det är en dunk. Jättebra. Hej. Jag ska få betalt för dunken och vad en resa kostar om vi kommer med en dunk till honom. Ja, men det låter bra. Men vad kostar dunk? Jag tror du kan köpa en dunk på macken. Ja. Nu måste jag flytta på den här, vad vi ska köra igen då. Men jag vet inte var han var under den röda bron från hamnen upp, industriområdet upp. Vilken röda bro.
Vi börjar i hamnen och jobbar oss uppåt. Japp. Yep. Men du måste ta Mac-börs i närheten där då. Ja, jag kan inte ändra på GPS. Mattias? Ja. Yep. Jag tror du måste ta bort din GPS-punkt. Nu ska vi se. Men en mack, vet jag inte. Där är en mack. Vi börjar där då. Ja, men vad är en röda bron? Jag vet inte. Oj, det var inte jag. Nej, men Roy, skulle ni ha kollat till polismannen i alla fall? Det är bra. Vem är Roy? Det är sjukhuschefen. Det är han vi skulle ha om det blir aktuellt. Jaha, jaha. Jag springer ut och trycker på knappen. Ja, jag gör det. Inte igen. Ring! Nej! Sitt kvar! Nej! Nej! Lurad! Aja. Oh, det funkar inte. Johan, du får springa ut och trycka på knappen. Nej, den lätta går inte jag på. Man röka baksätet. Jo, men det går bra. Är det en kund, då får de inte rök. Okej, bra att veta. Är det stressigt ibland när man drar på? Får de röka om de betalar 1000 kronor extra? En säger vi 4000. Okej. För 4000 får de röka, okej. Då kan du nästan bjuda på en sig. Ja. Nej. Då frågan är om den här killen kommer tröttna på oss. Det här, det är där precis sin position. Men jag såg vart vilken av appen. I taxiappen. Där är han. Det var ju typ där jag satte punkten. Jättebra. You wouldn't believe it. It took like 3 hours to get on the freeway. Jag fick ju inte i som jag ser. Det är skumt. Ja, det fast skrev till mig. Japp, jag var så. Jag tror inte vi kommer få tricks på den här körningen, va? Nej. Blondie, ring och tryck på knappen. Ja, Blondie. Jag går inte på den lätta. Du ska få en svårare nästa gång. Ja, nu ska vi få höra. Oj, nu har polisen vaknat. Eller är det Roy? Kan vara Roy. Om det kryp ut och tryck på knappen. Är du med då? Åh oh, fan! Jag glömde att jag satt här och rökte. Yes! Nu var det grönt, tror vi. Ja, det är grönt. Det är nära. Yes! Vi kan ta den macka rakt fram här. Jag kollar bakom, det ser lugnt ut. Nu kommer polisen. På andra hållet. Kör. Du kan köra om du vill.
Har ni också så att slag när man hör de här jävla sirenerna? Ja. Jag blir livrädd. Jag tror alltid jag har gjort något dumt. Hur köper jag en dunkasse? Jag tror bara springer till bankmat eller till pumpen. Löser de det. Den var fin, va? Bada med en dunk, så ta bara en dunk. Det var bensin i. Nej! Åh, jag tänkte inte ens på det. Jävlar. Då behöver du sätta rätt GPS där. Ja, han står och väntar. Han är bara typ här. Ja, du backar på någonting där. Men skulle det vara så att han har dragit så inte hela världen har den där dunken? Nej. Tack. Ja, det är det bra här. Han är liksom inte på en gata, han är mer på en järnväg. Förstår att han tycker att vi ska skynda på. Jaha, jag har missat. Men man får en körning och så, Mattias, det är ingen stress då, eller? Nej. Eller ja, nå, stress är det. Hallå. Vad har du tagit för någonting? Du kör ju för fan på trottoarskanten. Ja. Har du sånt bara med mig också? Bara vatten. Jag tror det är grönt. Är du färgblind? Oj. Det hjälper ju inte, jag sagt. Jag ska trycka. Jag tryckte, ser du. Nästa gång får någon annan trycka. Blondis tur nästa gång. Tänk om man kunde ha haft en liten dator som slängde om de där ljuset. Ja. Jag skickar till henne att det är mycket rödljus på gång. Mycket trafik på vägen. Ja. Jag tar vid att det ska gå fortare så kostar det 4000 extra. Chefen är med här så är ju tvungen att tänka på vår körning. Det gick bara, jag skrev till han. Känner ni någon Albin eller? Men var det inte Albin som hade någon firma öppet eller? Kolla på Birdie. Albin Stål, bilfirman har öppet. Har rör av sig. Ja, perfekt, tack sa han. Så han står kvar då. Men han hade skrivit till taxin eller? Jag vet inte om den där serviceappen är för alla eller bara hur det funkar. Ja, för att jag får upp en notis. Ja. Jag ser inte meddelandet. Inte? Där har vi någonting. Man har ju en egen chatt. Ja, precis. Jag går in på chatten där nere, inte på själva app. Oj, kaos. Telefonen är alltid jättebra. Men nu är det inget rödljus, det är bara kär. Det är inget färdigt. Oj, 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 här ligger det grejer överallt. Det här läget hade jag nog legat på spårvagnsvägen. Ja, det är ingen rödljus där heller. Utan. Det är den som ska byta fil mitt allihopa. Ja. Ja, jag menar det. Vi gjort mer säkerhet och tar spårvagn. Oj, nu är vi galna. Nej. Måste du köra innan vi dör? Oh, gud. Mycket bra löst där av situation tycker jag. Ja, jättebra. Nu smörar du för du vill bli månadens anställda, det hör jag. Nej, men jag är bara ärlig. Det var mycket bra löst. Just det, Mattias, jag kom på en annan grej. Ja. Vi skulle behöva ett omklädningsrum på taxin. Ja. Jo, men det ska vi ordna. Vi ska byta till kasinokläder innan vi går dit. Ja, precis. Det är så jobbigt att åka jämt väg till butiken för att få byta. Jo, men precis. Innan jag är tråkig idag måste vi ha väskorna på. Just det. Men då släpper kanske in oss med väskan. Ja, om han står på tågspåret så har vi bråttom för tåget där bakom oss. Ja, men det hoppas jag inte. Oj, oj. Då stoppar tåget, Blondie. Ska jag göra det? Ja, gör det. Okej. Okay. Nej, gör inte det. Då kan jag hoppa fram. Nej! Vänta på bältet igen. Du försar dig.
Det var Hasse som skulle sa sig. Jag har inget. Kan ni hoppa ut eller inte? Hej, hej. Hej, hej. Hej. Du jävla kommer tåget före oss här. Ja, men du, det här har något sånt där just nu. Men ska det inte slå om till det grönt? Jag förstår inte varför den här bilen framför oss inte har kört. För han står ju ändå redan på fel sida sträcke. Men han tror att nästa sträck är hans sträck, tror jag. Jaha. Övergångsfället. Sicken korkad jävel. Ja. Han hade aldrig kunnat bli taxichaufför den. Ja, det hade inte funkat. Och det är grönt. Kör, kör, kör. Bra, mycket bra. Nu ska vi se, här någonstans ska han ju vara... Ska vara under en röd bro. Ja, men det, jag tror han är han... Nej, vi skit. Ja. Måste ju ner någonstans. Ja, men jag tror vi ska in här på det här området liksom. Häng här. Nej, du, jag tror du ska fota. Nej, nej. Nej. På denna gatan ju. Okej, det är ni säger. Jag som har ställt den på andra sidan gatan bara, men jag vet inte exakt var. Nej, men under den röda bron är den där bron. Rakt fram? Ja. Oj, är det han som står på taket här då, på sin lastbil? Han har varit och hämtat en bil, stackaren! Oj, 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 vad han har väntat på oss. Men vad han ska bli förvånad när hela gänget kommer. Ja, vad glad han ska bli. Den där dunken kommer inte jag mycket nytta i den där bilen. Nej, man kan ta sig en taxi. Han är också, han har en stor jävla tank. Tank där för fan som står. Ja, det har han. Men vi kan köra in till kanten. Jag vet inte. Hallå, hallå! Hoppa ut! Hoppa ut! Här ska se, förlåt att det tog sån tid. Oj, jäklar vad många det blir. Ja, men chefen har uppkörning här nu. Chefen har fått lära att köra taxi. Ja. Ja, okej. Så att det gick inga rödljus där inte på vägen, det hade inte bra. Fick du bensindunken? Nej, men hur mycket blir jag skyldig? Ja, vi levererar taxi. Bensindunk. Bensindunken kostar 500. Då går det ju minus. Minus. Ja, jag får med det kostar 800 för bensindunken. Hela taxi för det man åker. Ja, plus 800. Taxi. Va? 500? Okej. Okay. 500 stadskörning och plus 800. Ja, just det. Ja. Till ID 6 sa jag. Ja, vänta lite. Jag ska se om vi kan... Har du hämtat bil eller? Ja, precis. Jag har en kund som ska vänta på en leverans. Du har tankat lastbilen innan du körde. Ja, jag tänkte inte alls på det. Ska jag swisha eller ska jag... Tusen i morse. Du, det hade jag igår, sen gick jag till kasinot. Ja, men jag hade det i morse. Ja. Jag har inte varit på kasinot som dess. Vad fan? Eller fast i och för sig, jag var på kasinot i natt och i morse vet jag. Annars får jag ta en bild på dig så du skyldig mig pengar. Ja, absolut. Ja, så jag måste höra om mig till banken. Ja. Jag antar att du också har gjort det. Gjort vad? Jag har hört av dig till banken om du sa att dina pengar... Eller jaha, du sa att du hade varit på kasinot. Ja, jag spelade bara skit på hästar. Jaha. Det var konstigheter. Jag spelade inte bort mina egna pengar. Jag fick pengar från hjulet. Det var de pengarna jag spelade bort. Ja, men de också såklart. Men tydligen så har jag spelat bort mina egna pengar. Ja, men nu har jag tagit en bild på dig. Så nu... Ja, absolut. Skriv med röd tuschpenna på den här bilden. Ja, jag skriver den 500 plus 800 på den. Ska du sitta i fram nu eller?
Nej, jag vill inte titta fram. Jag lurar dig. Jättebra. Hoppas det läser sig med transporten då. Tack så mycket. Vi vet var du jobbar någonstans. Ja, vi vet var du jobbar. Hej då. Vi räntar på det. Vill du sitta i fram? Ja, det vill jag. Jag fick inga pengar. Fick någon annan pengar? Det blir blåst. Ja. Hur gör vi det där läget egentligen, Mattias? Ja. Ja. Håll på att fundera hur vi ska göra. Tänker att vi inte ska lämna ifrån dunken eller? Jag råkar göra det först, va? Ja. Han hade inga pengar på banken. Han hade mystiskt försvunnit 30 000 från honom. Efter kasinot. Ja, men han påstår att han inte varit och spelat upp dem. Han har garanterat spelat upp dem. Men har du hans nummer? Nej, men han jobbar ju på... Jag har sån här... Jag hittar det, ja. Ja, det var ju Albin Stål. Och jag har bevis i serviceappen att han har beställt dunken. Ja. Ja, det är bra. Då är det ju bara att kolla upp det snart. Om ett tag. Jag tänker jag ska knacka på varje dag och fråga bara... Ja, om inte annars så lär vi hitta dem på kasin, kanske. Ja. Var lite pain in the ass. Ja. Lägger på 100 kronor varannan dag. Du får säga att det blir i varje dag. Det blir 100 kronor i ränta. Mattias, jag satt en GPS på här butiken. Börjar byta kläder till kasinot. Ja, nu släpper de inte i här tofflor på sig. Jag får inte komma in då. Behöver jag byta kläder? Du får se på. Ja, det får se på. Du är kasinosnygg, det vill vara. Ja, precis. Ja, men då tycker jag det här blir bra. Det blir bra. Jag är inte nöjd med mina kläder. Va? Men du ser... Kan du byta om? Jag vet inte, kanske. Ja. Då får du gå runt och se ut sådär om du vill, Johan. Om alla ni ska byta om så måste jag väl också byta om då. För fan, det här blir ju jobbigt. Ja, just det. Blondie hade en bra idé som jag och Sina också har tänkt på. Lite större taxibilar, typ minibuss. Jo, men det är så väl bra. Ja, ring huvudkontoret. Det får vi fan göra. Då kan man ju fråga, för nu brukar man fråga, ska vi komma med stora lilla taxin? Så brukar de vilja ha den stora, så säger man den inte bära upptagen. Just det. Då kan man ju ta mer betalt på den stora också. Ja, men precis. Men är det väl alltid per person det där priset, eller? Nej, det tror jag inte. Åh, vad synd. Det är riktigt. Men det tycker jag vi kan införa. Det lät ju bra. Det är fan. Då rullar du ju in pengar. Gör det verkligen. Det här är ju bra att kolla röra just upp. Det här är ju fan snus. Eller så kör man... Är de två så kostar det... Vi bjuder på den tredje. Just det. Det är fan bra. Undrar om jag ska lägga ut hans bild på Birdie varje dag och fråga vad mina pengar är. Ja, men det tycker jag. Då kanske han betalar snabbt. Och har han inte betalat inom en vecka så frågar om det finns någon indrivare. Ja. Skriva kvitto. Ja. Skulle jag gjort och skicka till han på mejlen. Blev vi inte upp där eller? Nej, det är här framme, Hasse. Nej, jag är för drivlig på. Du ser inte GPSen där bak kanske? Nej. Det är så liten. Nej, det är här är det, Hasse. Jag får inte sitta fram ju. Nej, jag var mest ledsen så jag fick sitta fram. Vi ställer oss inne på parkeringsplatsen. Ja, ställer på parkeringsplatsen. Vi är inte bra med bilen. Ditt vänster, mitt höger. Åh, det här är bra. Det är riktigt bra. Du vill också tipsa att låsa bilen, va? Jo, det ska vi ta och göra.
Hur fan låser man en bil då? Jaha, där. Nu ska vi in och klä i butiken. Och byta om. Så måste min gubbe, han måste äta. Han måste stoppa i sig en grillad macka. Plus att han måste dricka vatten. Han får stoppa in en till macka i munnen. Och så en till vatten. Du sätter den andra tröjan på 15. Den andra. Den andra tröjan. Ja. Eller tröja eller vad det kan vara. Sätter på 15 tröjan. Där ja. Nice. Ja, vilken timing. Vad ska du ha för byxor? 20-58. Jag kollar det först. Ja. Hur går det, Mattias? Jo, men det går bra. Håller du? Jag har just ätit en macka och druckit vatten. Ja, man blir hungrig. Jajamän. Har du också byta kläder? Ja, jag håller på att fundera. Ja. Jag tror din taxifirma kan bli stor alltså. Jo, men den ska bli stor och bra. Jag hoppas det. Får vi ta ragga lite folk som vill jobba? Ja, men precis. Är det här bra byxor då? Lägga upp honom, vi får se. Om man har taxiyrket i sig. Ja, men precis. Bara din klädsel så lägger hon undan den. Ja. Du kan gå in och säga till henne lägga undan den här klädseln så får du leta upp ja. Den andra sen. Det är till henne att lägga den i kasinohyllan. Ja. Slipper man betala varje gång. Mattias. Ja. Det kan du också göra. Du kan ju ha den här som vanlig outfit om du ska se till henne och lägga undan den innan du byter kläden. Ja, just det. Då kan du springa och hämta den sen. Fan, har ni cowboyhatt på er? Las Vegas. Jag tänkte jag ska spela på hästar, tänkte jag på. Ja, men jag kan inte förstöra frillan jag har. Nej, såklart. Nej. Lite fåfäng måste man ju vara. Du kunde åka hoj då. Men, ja. Vem har sagt att man har hjälm då? Det störs ju i vintern annars ju. Nej, då blir det så här snyggt i vinden. Eller kör du baklänges? Du är så långsamt att du kör baklänges. Men. Ja då. Men det var tjusigt. Jag ska också fixa min frilla. Den är bra. Yep. Men. Han ska alltid ha en peruk med sig ifall någonting händer. Det är ett tips jag har.
Tänkte du, Mattias? Ska du byta kläder? Inte just nu. Till kasinot. Ja, det tycker jag du ska. Ska vi upp och spela annars då? Ja, ja men då gör vi. Ja, för du har i alla fall inte tofflor på. Det är det enda kravet de har egentligen. Ja, det var inte jag heller. Åh, helvete, jag måste dricka lite vatten här, tror jag. Eller jag är törstig. Vi får ju dricka bärs. Där har vi det. Bra, snabba på nu! Det finns ingen snabbt med taxi. Otkan! Snabba på nu, en tarmen skriker. Yes! Nej! Ja, men du fick ju sitta där. Det blev inte bra, det. Nu så! Men titta! Det var tur att du hjälpte med dörren satt fast där, vet du. Hohoho! Det var snäll. Hittar du till kasinot eller ska Hasse pilla på GPSen? Pilla på GPSen. Jag når inte den här bakifrån. Ja, det får den där framme det fixa. Ja. Eller? Inte idag. Det är sån kobingo, eller? Japp. Kan man spela på kobingo? Ja, visst. Oj. Med Sandy. Ja. Det är fan vad tufft. Det måste vi ju nästan testa någon gång. Ja, det tar vi på nästa sån kick-off med jobbet. Det tar ju ungefär 500, eller vad säger jag, 5 timmar i match. Jag vet aldrig hur mycket de behöver skita, de där. Jaha. Vad är det här för konstig väg? Kör rakt fram. Ja, kör rakt fram. Ja, rakt fram. Är det after work nu? Ja. Är det after work? Ja, fy fan. Det här var en bra arbetsdag. Börja jobba här, alltså. Få jobb, börja jobba. Sitter med i bilen och åker med bara. Och så är det after work. Perfekt. Det är inte mer bättre. Nej, det är perfekt. Aktieanda heter det. Man ska jobba smart, inte hårt. Inna? Är det? Just nu, ditt jobb var inte så smart. Nej, men... Det är dunken. Jag sitter här skäms där, vänta lite. Nej, en körning sen, det blir bra för det. Nu får du gasa lite här så vi hinner till. Så jag hinner jag tror inte, de hinner inte stänga, de har öppet hela natten. Nej, men jag menar, så jag hinner dricka. Ja, hallå, är du jättetörstig? Ja, jag är jättesugen nu på att dricka. Oj, oj, oj. Det är som en svamp nu, en torr svamp. Ja. Fan, har vi inte så egna taxiplatser med taxin? Det här är taxiplats. Men det stängt, det står inte taxi där. Nej. Så. Hej! Jag tänkte att jag kommer inte ut! Nej! Lås upp! Lås upp! Ja. Oh, fan. Nu kommer du ut! Ja då. Du kan ju passa in mig. Lyckas att låsa in Hasse. Jaha, nu ska du gå på kasino. Ja, men gött. Du har inte varit här innan, eller? Nej, inte det. De bjuder på 1000 riksdaler. Vad mer ska vi se? Vi går hem till utvaran bonus. Ja, gör det. Vill du ha något? Vad kan bjuda? Nej, det är lugnt. Det ska du ha någonting i baren först.
Ja, vi kör någonting i baren först. Okej, vi hugger in. Innan ska vi inte ha någonting eller? Oh, det har han inte bestämt mig. Will that be everything? Gunnar. Woohoo! Party! Nice and cold. Hittar ni något att dricka eller? Ja, ja, men jag håller på att försöka fylla upp mig här. Så jag inte är så jävla törstig. Aj. Blir man inte mer törstig av alkohol eller? Ja, riktigt går. Jag kan ta hela platsen. Jag bara tänder det. Åh, hittar du för något gott Hasse? Alona. Recently I've been riffing on classic cocktails from the Prohibition era. En snart slut. Just the right amount of hops. Hur går det för dig då, Mattias? Är hon upptagen? Jo, hon är upptagen. Men att du inte tar henne på andra sidan. Men nu är hon ledig. Ja, är hon ledig? Åh, gott med öl. Ja, det är gott med öl. Gick det bra då, eller? Vad sa du? Bra, fick du i dig någonting? Ja, lite grann. Just so you know, I have an associate online diploma in mixology. Ja, vi kör på vårt, ja. Coming right up. Ska vi hämta ut våra bonus? Ja, det är en sån taxibonus. Vart hämtar man ut den då? Vänta på chefen. Det är han som har fixat den. Du vet, han har snackat med kasinet här och fixat sig för taxibonus. Ja, luktar alkohol. Ja, visst. De var så här, vill ni ha ett vilorum eller vill ni ha taxibonus på kasinet? Jag vill ta taxibonus på kasinet. Får vi varsin sån där bil då? Nej. Det hade varit en fin bonus. Ja. Vi får tacka för bonusen när jag fixat åt oss här på kanalen. Ja, men varsågod. Ja. Vi går och pratar med damen där borta, eller? Ja, det gör vi. Det. Amen. Jag vill ha taxibonus, tack. Som besökstaxibonus. Fan, 1000 spänn, det är fint. Ja, det är fint, det är fint. Hello. Fick ni någon bonus, eller? Jag tror det. Ja, Mattias. Ja. Godkände hon lägget? Det är bra. Nu går han och snurrar, tror jag. Vi löser det, Mattias, eller? Ja, vi ska se. Welcome. Another day in Los Santos. Ja, men nu så. Ja, men gött. Hjulet här, det går bara snurra typ på en timme. Det är gratis. Är ni med? Ska jag börja? Jag kan börja. Bilen. Jag har snart lite av dig, Sina. Ja, okej. There it goes. The lucky wheel is spinning and another fabulous prize. Nej. Pengar, inte dricka. Pengar. Ja. Pengar. Ja! Men det var inte så pjåkigt det där. 7,5 är ju skitbra. 7,5, det är mer än vad jag hade när jag kom. Japp, är det någon som snurrar? 7,5. Japp. Det är din tur. Visa hur det ska gå till nu. Eller borta där Stina står. 7,5.
vapen. Grattis. Så får du bestämma hur hårt jag snurrar där. Ja, tänk på Erik. Han är stark. Bilen, limousin. Ja, oh, hoppas du vinner en limousin. Gör det. Ja, vi ska bara få han att snurra. Ja, tänk på Erik två gånger. Om du tittar höger längst ner. Och så tänker du på Erik hur hårt du vill lägga in det. Bilen! Nej! Nej! Åh, mycket! Nej, 10 000! 10 000! 10 000, 10 000! Stanna! Ah, fy fan, vad bra gjort! Snyggt! Bilen! Om det ska du vilja! Ja, men jag är sist! Gick det 10 000, chefen? Ja, det är inte illa! Jag ska bara kolla så det inte ringer. Ja, gör det här sen. Låsa på skruven där bak. Låsa på skruven där bak. Grattis, chefen. Ja, men tack så mycket. Ja, bra. Ja, vi råd att spela på hästar. Nu ska vi se här. Bilen! Känner jag mig själv nu så kommer det här gå till Anders. För mig. Nej. Allt man kan vinna är ju bra. Utom inget då. Stjärnan där tycker jag är spännande också. Random. Ja. Ta den. Ta random. Åh, oh, skit också. Bilen. Nej. Är det min offring? Det skiter sig. Ja, det kan inte gå sämre. Nej. Bilen. Jag kan vinna den där bilen. Hur fan gjorde man nu då? Du tänk på Erik. Tänk på Erik. Och sen är det hårt du vill göra. Bilen! Ja! Kom igen! Ja. Bilen har varit fin. Ja, jag går till barn. Ja. Åh, oj! Du får vänta ett tag, tror jag. Ja. Jep. Ja, men tjena då. Tjena. Ja, har fått ut i sjukhusbonus. Jag har ju lärt honom ett och annat. Ja. Där har du sjukhuschefen. Ja, han är bra att känna. Ja, just då. Har du timlön förresten? Yes. Va? Har du timlön? Ja. Vi måste kolla om man vinner bilen. Bilen! Nej! Dricka! Pengar! Woho! Pengar! Tänker jag fan. Det är 3-1. Det är väl bra? Jaha. Men nu måste vi ju satsa på travet. Ja, det är galopp tror jag, det är galopp. Ja, men då satsar vi på galopp. Ja, det tar vi. Hästar. Bakom dig, Roy, så har du vår chef Mattias och Blondie. Just det. Det här är vår arbetskamrat, Roy. Okej. Ni får visa vägen. Det var trevligt. Ja.
alltid är 5 minuter till start när man kommer hit. Another player is trying the lucky wheel. Will they win big or remain a distant? Jag ska kolla vad han kan vinna med. Ska vi sitta bra där framme eller? Sitta med oss. Ja. Sondi, vi kan inte blanda hela kväll. Vi sitter här tillsammans. Vi sitter där. Jo. Ja. Hallå? Sitta med oss, Mattias. Wow. Kom och sitta med oss. Ja, kom. Kom till oss. Vindar det på. This is the 4-minute warning. Ja, men... Går vi in och tar en sån lila match, va? Tillsammans. En lila match. Ja, vi kör tillsammans där. Ja. Lila. Got a choice. Då får man se. Den första siffran är hur många gånger pengarna man får. Precis. Man skulle ta det med Filas namn, eller vad det? Men hur i helvete väljer jag lila? Ja. Den till vänster. Går du in på? Är du med? Jag tror det, kanske. Det får se. Ja, jag tror du får liksom sätta igång datorn på enter där. Ja, just det. Jag har det fulaste namnet, sa du. Ja. Jag vet vilken jag ska ta. Ja, det blir nog samma som mig då. Men nu hamnar jag ju på singel här. Varför hamnar jag på singel? Nej, jag är inte det. Det är inte singel. Nej, jag är inte singel. Nej, gå inte in på singel. Nej, men jag... Går in på den andra bara. Jag place bet på den tillsammanspelet. Men det finns ingen place bet där. Åh. Oh. Nej. Jo, under den lila och sen under har du placebet nu. En klocka och sen placebet. Nej. Åh. Hur går det för dig, Mattias? Jo, men det går bra. Vi testar ju så här. Ja, jag testar igen. Ja, men det ska han klara väl. Ja, jag får inte vara med på tillsammans. Det står bara event in siffrorna där. Har man bara varit tre där, eller? Varför har de så många datorer om vi bara får vara tre? Ja, jag tittar på. Jag ser om jag vinner på nummer 6. Ja, det var en god.
igen, sex. Kom igen. Aldrig ska få vinna på hästar. Min häst kom tvåa. Kom din tvåa? Ja. Ander då, eller? Nej. Alla gick minus. Ja. Här är ju det, ja. Ja. Jag ser ugen. Ja, det är sök. Nu kan jag placea bet på med flera här. Ja. Det är för att vi gav upp, tror jag. Ja, ska vi gå och köra 21-an? Ja. Du var i vägen. Åkerrummet. Vilken häst hade du, Mattias? Nummer 6. Jaha. Det var ingen vinnare det heller, du. Sätter du skoj, eller? Sätter du skoj. Alltså, du förstår hjälpa mig. Jag behöver spara pengar. Jag är ju... Ja, du förstår här bakom mig. Titta på. Jag är lågt satt. Kan inte jag ha med? Ja, det är fel bord. Nästa bord. Ja. Vad fick du satsa med ett bort på oss? Nej, 100. 100. Bets, please. Kom inte. Va? Kom inte ut. Ja, kan vi satsa mer än 5000 kan vi satsa. Oj. Va? Thank you. Enjoy. Jag får inte vara med. Ja, jag ska inte spela. Got an 8. A 12. Annars. One more card. Då får ni inte sitta i bordet, eller? Nej, vi är portad. Inga pengar kvar, Roy. Så då. Har du skulder? It's 11. We have a 12 here. A 14. 17. Hur ska ni lösa det här då? Ja. Vill du inte heller sitta mot ES, eller? Vad ska vi lösa? Det är bara du som får sitta här. Don't worry, luck always turns around. Kommer jag ställa mig? Kan hon sätta sig här nu? Du sätter dig, Mattiasen. Ja. Please place your bet. Jag får sitta. Jag har inte råd att spela. Lägger in 400. Nu sätter den nu, eller? Hello, sir. Welcome. Nu kan jag sitta här. Du också sätta dig då, eller? A 12. Nej, det vill inte att jag kan spela. Dealer bust. Yes. Jag är klar, jag vann 1000 spänn. Jag vet ju inte att jag ska spela så. Ja, annars får du gå och slänga huvudet i vägen. Jag får göra det. Bets, please. Jag ska spela lite. Vilken ska ni satsa? Ja, 700 satte vi nu här. Ja, jag spelar inte. Jag lägger 350. It's a 5, 7, 10, 15 there, and 18.
A 13. Jag stannar på 15, ja. Another? Ja, det hade jag också gjort. Han har förmodligen kommit så förmodligen också på 15. You want another? Lebyshock. Vad ska jag göra? Jag ska också stanna. One more card? Ja, det är Mattias. Gör det? Ja. Det går bra, jag fick 21. Du sen in. Nej, har ni en skrämt fart på eller? Han skulle komma. Kan han håller, ja, jag håller hans plats varm här bara. Ah, smart. Here's a 16. House busts. Yes. Där ja. Där. Oj, oj, oj. 1 och 4. Där har vi det bra. Det är fint. You had a lucky day. Hope you enjoyed. Slår det ner? Put up your bets. Gick det inte bra, Mattias? Nej, inte det. Får du inte spela då, eller? Jag kan prova. Jag tar av dig hjälmen. Ja, det är hjälm. Det fick jag va? Nej. Du inte dra en runda till Mattias? Jaha. Oh. 2. 10. Vilka är det? Jag med ett S. 10. 10 är bra. 14. Nej. 14 är inte bra. Ja men 10 till. 15 där. Nej, inte 15. Nej, han har S. Another? Nej, det gick inget bra. It's a 17. Jag måste ha you want another? Det är bara någon som lycka. We've got a 15. Oh, poker. Jag satt fast i sina kronor. Men killen innan som heter Roy, han var nog på att inte räckte. Jag bär. Och jag dubblar. Aj. Nej, jag bussade. Hur? Jag har så mycket pengar, jag satsar bara. Rätt, dealer bust. Nej, hade jag bara stannat så hade jag fått så... Skitliv. Grattis, Jan. Kom och tack. Jag får ta den snart. Please place your bets. Ja. Ge mig korten. Ja. Ten. A five. A three. Hey. 20 here. Hey bro. We have a 12 here. And 11. Oh. Dubbla Stina. Nej, jag stannar på. Ja. Du kan splitta den annars. Nej, jag chansar inte. Jag stannar. Skulle vi säga. Okej. You want another? Ja, jag tror också den är fattig. Jag tänkte dubbla för han kommer nog bli boost. One more card. Dubbel, tack. 21. Ja, tack. Oj, grattis. 13. A 13. Here's 19. Woohoo. Ja då! Det är bra jobbat. Jag har fått igen lite pengar. Jag står ju fram plus på en gångs skull. Men det är för tid att spela ju. Och jag har vunnit två gånger. Ja. Tänk dig då. Har ni spelat två gånger medan jag var kissa? Jaja. Jag testar en gång till. Hur många summor på bordet idag? 7. Ja, jag är 500 bara. It's an 8. Jag går och tar lägger 500 på rouletten på nollan. A 12. Ja, det är det. We have a 12 here. Spela inte bort allt, Hasse. It's 11. Ready to put in your bets? Han har 10, det här är inte bra.
kommer få 20 den här rundan, eller? Ja, jag tror nästan det. So glad you could join. That's a bust. Nej! You want another? Kör du en dubbel? Oops, you bust. One more card? Ja, ta dubbel. Jag gör som han fast jag vill lyckas. 21. Ja, hallå! 13. House bust. The bets are closed. Let's begin. Ah, gött. Kom igen, Holland. En runda till ska du klara. Ska vi öka oddsen? Yes! Jag vet inte hur mycket vi har lägga in. Feeling up for another? Yep. Your bets, put up your will. Bets. That's a bit cool. Ja, vad? Yes. För 100? Nej, fan, 2000. Ja, det är också det. Here. Four out. Seven. A six. 20. 17. Nej, måste stanna på. Another. My old available. A 12. Bets are closed. Ja, Mikkel, har du in egentligen? Ja. 500. Nej för fan, det hamnar på 1000. Det gick inte över 300, ja. Oh, vad nära nollan. Nej, nej. Yes. I like to watch you. One more card? Nej, jag vill stanna. Tack. I'm sure of it. Please place your bets. The bets are closed. Let's begin. Oh man. An 18. A 16. Landed on black 20. Another? Yes. One more. Ready to you put in your another? Bets? One more card? Oh, man ska stanna på 16, va? Jag vill inte göra dubbla. Jag stannar, jag fegar. A 13. Here's a 16. A 16. Dealer bust. Got it. No, no! Oj. Ja, men då har jag råd att köra en till. Ja, jag ska köra all in. Eller max. Jag kommer tillbaka om jag... Bets are closed. Best of luck. Bets, please. Ja, till det där början när jag kom hit. I love you. 10. What plus that means? A 3. 31. Got an 8. Jag har klampat det. Feeling up for another? It's an 8. Your bets, if you will. 19. 19, jag stannar också. Jag ska dubbla min 19 också. Another? Right, well. You want another? We've got a 15. House bust. Oh, 10 in. Ena. Alltså, jag kan köpa motstycket till dig också. Fy fan. Jag ska spela en gång till så får vi se. The bets are closed. Let's begin. All in, all in, all in.
Ja, chefen, vi var av med dig. Jo, det går bara fint, fint. Det går fint, ja, bra. Vinner du då? Jo, då vinner jag. Det är fan inte jag. Men har du blivit rik då, chefen? Ja, det har jag blivit. Yes. Är det så? Jag tar dubbel. Du är helt sjuk i huvudet, Stina. Tack. That's a bust. Eller jag bussade. Vi fann två. Vad är det? 10 000 var precis. Hittar inte. A 14. Och ingen hoj ändå. Nej. Ja. Jag har inte kommit upp i 18 ändå ju. Good for you. Enjoy those winnings. Jag tror jag tackar för mig, för annars går jag härifrån utan pengar. Jag tar en runda till, alltså bara en runda till. Okay, ja, för mig kvittar det. Är det din motorcykel som ryker först? Ja, men jag har råd till henne. Jag är lite försiktig, tror jag. Ja, då får jag köpa två då. Du blir av med allt äger, Blondie. It's 11. And 11. Men 11 är bra, då kan det ju bli 21 om du dubblar. Mm. Vad fan har bilen då? Ja, då blir jag fan. Jävlar vad ni får våra pengar. Alltså, det där gjorde han med flit. Det gjorde han med flit. Nu måste jag köra en gång till, jag fick inte spela på riktigt, Hasse. Jag lägger 5 000 jag också. Är det sant? Japp. Yep. Oh, vad härligt! Så där, ja. Jag kan inte spela bort allt jag har här. Jag gör inte det. Jag taxar hela natten. Ja. Oh. Men jag har Stine, jag har. Åh, oh, gud. It's an 8. Here's a 6. It's a 5. Nej, men. Det var lägre och lägre. 19. Oh! Got an 18. Got a 14. Aldrig gått. 15 there. 15 är så dum. Den är också så dum. Nu har han en klädd, då kan jag lika bra satsa. Oj, vad ska jag göra? Chefen, vad ska vi göra, chefen? Jag stannar på 14. Ska man stanna på 14 eller ska man köra? Ja, det var en bra fråga. Dubbla. Dubbla, dubbla. Inte en chans. Jag provar bara att ta. We've got a 15. Fan, det där var ju inte rättvist. Nej. Jag stannar, jag vågar fan inte. Another? Dubbla, dubbla, dubbla. Men Stina, för fan. Nu måste jag dricka igen här. 19! Det är helt sjukt, han kommer göra 20. A 14. House bus. Ja! Ja! Ja då. Ja då! Jag fick tillbaks mina 20! Ja, nu måste jag nog resa på mig. Ja, det. Jag har med. Well done. Jag måste hitta någonting. Nice. Good for you. Enjoy those winners. Har, gratis, den har du någonting att dricka, den? Ja, men, jag har att dricka. Ja, men kan jag få en av dig? Kanske jag släcker törsten lite. Please, den jävla alkoholen hjälper ju fan inte. Man blir bara mer törstig av det. 19. You want another? It's 11. 13. Dealer bus. Varför har MC-butiken inte... Du får tänka på tab.
Varför får varför var är han Hjalmar? Bra fråga. Jag har pengar idag, jag kanske inte har pengar imorgon. Jag kan fan inte ta upp den där skiten. Men om du ställer och kollar in den. Jag kan liksom inte titta mina fickor ens en gång. Ja, otur. Va? Nej. Dealer wins. Men om du aktar dig, Hasse. Vad har du för jävla bak? Put up your bets. Vem gav jag? Jaha, vi ger den vidare då. Är du får ge en till, Stina. Okej. Okay. Ta till. Du tog allt mitt vatten, alltså. Ge tillbaka det. Men alltså, jag ser inte min ficka. Nej. Men jag tar en power nap då. Jaha. Nej, vänta. Okej. Okay. Kan alltså... Jag kommer liksom inte in, jag får tajta byxor. Så alltså, där kan du göra. Där kan jag göra. Ja, du kanske inte får du... Men man kan ju tänka på, vad är det? Spring på toaletten bara. Ja, gör det. Spring på toaletten. Då har du den när du kissat färdigt sen. Jaha. Vad hände? Fick du pengar? Nej. Du rikas i stan, är du miljonär? Va? Du är miljonär nu. Enjoy your time here. Där är klart. Men jag har gått ut med plus för en gångs skull. Jag är så viktig. Nu är det plus eller minus. Ha? Det är bra det. Jag är plus. Jag är plus. Jag har dubbelt så mycket än vad jag hade när jag vaknade i morse. Jag har lika mycket som jag hade när jag satt med här igår. Det är också bra. Jep. Men har du haft stress på jobbet då? Nej. Va? Har ni sånt glidarjobb eller? Gör ingenting om dagarna? Jo, det gör vi väl. Vet en annan måste ju knäga hela tiden. Japp, du bara kanske kommer volontärarbeta på taxifirman. Ja. Eller finns det ingen lugn och ro inte? Nej, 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 ingen lugn. Nej, jag har inte haft ett sånt, något larm idag så. Hur var det med polisen då? Ja du, han satt bara och tänkte. Ja, han mådde bra. I bank och allt. Vi har bankat, ja. Vi har frågat och skrikit allt möjligt. Jag svarar på direkt när jag kom. Nej, jag testade ju med att ringa hans telefon. Han svarar inte. Ja, han svarade när jag kom. Fan. Så jävla oaktigt. Han pratar inte med sådana små satser. Nej, det är jobbigt när man sitter supervisionär. En viktig fråga, Roy. Ja. Vet du vad det är för maxhastighet på fjordion i stan? På var som menar du? Stan? Stan, så är det 80. Det är 80. Ja, bra, det gissade vi. Yes. Vi hade quiz på taxin, men det var ingen som visste svaret. Hörde du nu, Mattias? Vi gissade 80. Jo, men det hörde jag. Ja, men det är bra det. Det är bra. Vad är det för maxhastighet på motvägen? Gissa. 120 såklart. Va? 200? Ah. Är det 120? Ja. Ja, oh, shit. Jag tror inte hade den frågan på quizet. Det hade jag förlorat det. Ja. Vill ni ha någon quiz? Ja, vad vinner jag? Är det kola du delar ut, eller? Nej, den som vinner kan få en stickers. Okej. Okay. Men är det fler vinnare så får vi lopp. Då får vi spela sån här 21. Du är med, Roy? Nej. Va? Chefen, du är med väl? Jo. Ja, det är bra. Jag ska bara leta lite här i mitt minne. Leta i minnet. Nu ska vi se då. En myra kan bli över 10 år gammal. Är det sant eller falskt? Vem ska börja svara? Han får börja svara först, så får jag börja svara nästa gång. Vad var frågan? En myra kan bli över 10 år gamla. 10 år gamla? Sant, säger jag väl? Sant. Jag känner inga myror, då säger jag falskt. Då är det Stina på riktigt när du går upp i stacken. De bygger upp. Att de kan bli över 10 år? Ja. Nej, tror jag inte.
ungefär 100 unga. Är det? Just! Ja. Poäng till mig, poäng till mig. Nej, då får du svara hur gamla de kan bli. Max. 3 år. Och månader. 2 månader? Ja. Oj. Du kan få en snicker sen. Jaha, jag trodde du var fler frågor. Hur många sa du? Vi skulle inte fråga. Vad fan ska vi ta då för någonting då? Bäst av 5, sa du det? Bäst av 5. Okay. Det finns inga djur som kan drömma mardrömmar. Det är sant eller falskt? Nu får du börja, Stina. Börja. Inga djur kan drömma falskt. Vad tror du, chefen? Sant. Men det är sant. Kan de inte? Nej, nej, det är falskt, menar jag. Brillor... Ja, brillor kan drömma mardrömmar. Bara dem? Nej, bland annat. Jag tänker, jag har sett sådana film på YouTube om en hund som springer rakt in i väggen. Då är det... Det är ju ändå en mardröm, eller? Ja, förlåt. Svenskar är det folk som i Europa som äter flest bananer. Är det sant eller falskt? I Europa? Ja. Vad tror du, Mattias? Falskt. Tror du, Stina? Då tror jag sant. Gud, vad fan, ni parerar mot varandra, är det? Är det för en ska få poäng? Stina hade rätt. Då vann du, Stina. Jag vann. Jag blev bäst. Så ser men vänta, vad menar du? Äter svenskar mest bananer i hela Europa? Another? Vad är det för fel på oss då? Tycker du om bananer, chefen? Jo, det gör jag. Och du skulle ha svarat sant, ju. Vad god, Snickers. Och ett röstpris också. Hur är det bakar? Jag har ett trevligt livsel här på jobbet nu. Kan du klippa upp fickorna på dass, eller? Ja, det är jag går emot Monas anställd, va? Vad säger du, alltså? Jag är med. Nej, ingenting. Yes, chefen, du är plötsligt lyssnar håll igen. Det är bra. Ja, oh shit, jag skulle låta dig vinna. Det har blivit månadens anställda då, chefen. Ready to put in your bets? Nej! Hypiskt. Jag får komma på det. Ja. Och också en bil idag. Det gjorde hon inte. Jag sitter ju på passagerarsidan. När du inte kör. Okej. Okay. Ja, skit i det. Har Roy börjat på poker istället, eller? Hon har man vet fattat hur man gör. Om vi går dit. Det är bara 3 kort. Ja. Vet jag, tittade aldrig på korten när jag spelade detta, för jag fattade inte att jag fick plocka upp dem. Jag bara satsar pengar. Jag ska vara med en gång. Va? Jag fattar inte hur man spelar, jag får testa. Det är bara 3 kort. Shall we go for another? Men de 3 är väl dina också? Well played. Until the next game. Nej, det är väl hans. Det var den 300. Så, det där kändes bra. Jag gick all in på rött, det gick bra. Det är bra, det är dubbelt det. Ja, det gick bra. Ja, har du nu då, Blondie? 12. Det har du kämpigt ändå. Åh, gud. Hur mycket satsar du, Roy? 150. Och då sänker jag, vänta. Men man har väl bara sina egna kort att spela med, eller? Ja. Jag placerar sån extra satsning också, vad betyder det? Bets are closed. Good luck. Men vad betyder den då? Ja, vad betyder det? Du kan få det extra. I love you. Nu la jag en peng där också. Har du så bra kort, du Stina, eller? Ja, men jag har inte tittat på dem. Fan, ja. Du ser nu ju. Nej. De har ju fan par, eller?
Fick jag minus? Jag fick minus också. Jag fattar inte. Det här är inget för mig. Shall we go again? Varför bettade jag på tre ställen? Bets, please. Jag kan inte poka. Kan du poka, chefen? Vad är det för något som är här? Nej, tyvärr inte. Nej, jag gillar. Det är sån VIP-rum. Du måste ju köpa sån VIP-medlemskap. Jaha. But, det vet jag inte ens. Det kanske är skitdyrt. Satsar du bara en peng, Hasse? Va? Va? Du har bara lagt peng på ett ställe. Jag var tvungen att tänka lite här, det jag fick göra. Jaja. Jag vill ha min ekonomi. Ja, hur går det för den där? Ja, jag höll på åt helvete. Jag har aldrig varit så här rik i hela mitt liv som jag är nu. Var det Stina Sekna? Ja, jag har tjuvkikat på dina kort, Elon. Jag vill inte vara med. När man spelar 21 kan man skicka in en mullvard som står här bakom och tjuvkikar när han tjuvkikar på sitt kort. Det ska nog mycket, du blir ju utkastad. Jävlar då, vad du satsar. Då tror du att han anmäler mig. Ja. Have another go. Åh nej, Blondie spelar bort sina pengar här. Nej, Blondie. Han är bara 12 000 kvar. Bets are closed. Good luck. Det var farligt. Det kände det är jag livsfarlig. Det. Ja. Det har jag lärt mig, där ska man inte sitta. Nej, men jag så nu går jag och sätter 2000 på svart. Ja, och vilken bra lösning. Det här vill jag se. Och chefen, nu ska vi se när han blir pank. Ja, men precis. Hej. Det är jättedumt, det är ingen hoj. Ja. Nej. Det är jättespännande för oss. Vill du vara med också? Let's get those bets in. Nej. Ja, den här fattar jag inte heller, den funkar. Men här gick jag inte att sätta två på nu. Vad fick jag inte det för? 500. Nej. Då går vi till den andra. Nu ska du satsa alla dina pengar på riktigt. På svart. Jättedumt. Jättedumt. Ni så men det är inte vårt. Du fick taxibonus och allt. Men då kan inte jag sätta mig här. Fan. Jo då, kom och sätt dig. Det är ännu mindre. Hur mycket kan ni betala inte här? Vara med. Jag fick inte vara med här. Så. Jag kunde lägga in 16, men... Det här är inget bra. Jag vill inte sitta, Stina. Okay. Den andra är bättre. Ja, nu så över en bläcka. Jag orkar inte krångla. Kör vi 2000 då? Kör vi med på 2000 här sen? Det blir 2K. Chefen. Okej, 2000 inte av det. Vi kör 2000 i satsning. 2000 här, nu kör vi. Så. Är alla klara eller? Nej, det är nog min sista. Nej, min sista var ju innan jag är redan förbi. Nu kikar på hans kort nu, chefen, vad han har. S, alla S. Vadå alla S? Tack så mycket, Blondie. Ja, så ja! Jag har 13! Askigt. Så ja! Jag sa ju två papper den här, jag hade feelingen på den. Ja. Det är gött, det är min alltså. 17. 17, jättebra. Stanna, för fan. Ja, dubblat redan. Jaha. Dealer bust. Ja. Ja!
Yes! Oh, ja. Yes! Fick jag 8. Då kan vi göra det en gång till ju. Ah, fan, det är så här vi inte får några pengar kvar. Just det. Men chefen lägger är in en tusen bara. Ja, man kan lägga in en. Vi måste 500. Spela med chefen och han kan ju inte få spela själv. Okej. Okay, 500 då. Är det 500? 500 000? Nej. Okej, 500 000. Jag lägger 1000, gör jag. Men... Ja, då vill jag också göra det ju. Jag lägger 900 så får jag jämna pengar där sen. Ja, okej. Okay. Fallar du in 5000, chefen? Chefen! Chefen bjuder i baren. Det var mig behöver man inte bjuda, jag har gratis. Just det. Here's a 16. 7. 7 totalt. Det var det sjukaste. Vad har... Jag sitter på 12. Vad har dealen? 7. 7. Vad du för? Det går inte bra. Vad fick du, Hasse? 18. Det var bra. Here's 19. Jävlar. Oj! Chefen! That's a bust. Nej! Hey! Nej! Nej, chefen, vad händer? Han bjuder inte bara längre. Ge mig kort. 10. 10? Ja, då dubblar vi den. Du fick... Dubbla. Nej, ge mig fler kort då. 20 here. Ja, tack. Vad får han nu då? An 11. A 14. Oj, oj. House busts. Yes! Bra där. Åh, oh, vad tråkigt, chefen. Det syns, chefen. Ja. Oh. Good for you. Men nu får vi gå och gråta. Nu springer jag ur härifrån. Ja, well det är lugnt. Jag är nu. Jag ska börja tidigt och taxi imorgon, så jag tänkte att vi skulle få ge oss. Ja, alltså, nu har vi fått tidigt. Vad säger du? Men du ska ju hämta in pengar. Ja. Då har han hört av sig. Nej. Skulle han höra av sig? Nej, det tror jag inte. Då har vi inte fått någonting. Vad snackar de här? Du bara ljuger, Hasse. Ja, men det stod perfekt tack. In. Ja, det var att vi var på väg. Ja, men precis. Det kanske blir att slagga då. Exit. Det står ju på skyltarna rätt upp. Nej, jag fastnar. Nej! Vad gör ni? Var är jag? Nu har jag sprungit vilse. Det här, hur hittar man ut härifrån? Ja, exit ska det stå någonstans. Ja, men jag hittar ju inte det. Där borta ser då exit här, bak i bilen. För att jag har 49 mackor, vi kan dela ut mackor som pris. Ja, pris för vad då? Vi gillar att hålla quiz och få folk betala för att vara med så tjänar vi pengar. Jaha. Sluta vara så dömande, Hasse. Ja. Titta fram, pax! De paxar först! Yes. Ja, vad fan, jag ligger i bagagen. Jag vann. Du får ha det fint, Roy! Hej! Hej! Jag har hans direktnummer om vi kör och slår oss. Hocka heter det. Hocka heter det. Slår oss. Jaha, vart ska vi? Jag kan bli avsläppt på taxin, för jag ska börja så tidigt imorgon där, vet du. Ja, men precis.
Det blir nog likadant för mig. Jag brukar sova. Där baksidan har du två sådana sängar med lock. Där brukar jag sova. Buffén? Ja. Jag får inte sova i buffén. Varför tror du jag har fickorna fulla med mat? Ja, men jag äter ju också det, Stina. Ja, och visa mig en bättre sovplats då. Vänta på vilorummet. Jag har ju bytt ut vilorummet mot att vi fick en sån här bonus, en taxibonus. Jaha. Ja, jag har fixat. Varsågoda. Är det här chefens bil eller? Ja, det är din pickup. Ja, bara en hy... En? Brukar du ha två annars eller? En hyres. Jaha. Ja, det tänkte jag säga. Efter den här kvällen har du inte råd med bil alltså. Nej. Vad kostar det hyra? Ja, jag väntar på min bil som jag har köpt. Du har ju redan betalt för en bil. Jo. Ja, vad var det för bil? En jänkare. Men varför har du inte fått den då? Ja, det undrar jag också när de ska komma med den. Men han är ju öppet nu ju. Ja. Ring och fråga honom. Jag får följa med och bråka så vi ser upp den här bilen. Ja, men precis. Ta pickupen, vi tar pickupen. Ja, det här måste vi lösa innan. Kom Blondie. Här kom. Han är ändå skyldig med pengar. Jag är inte skyldig. Det är inte du. Han på bilfirman. Vi kanske måste ringa honom. Ja, ring du Hasse för att han kanske blir rädd om jag ringer. Ja, får jag åka flak eller? Kanske. Nej men, håll dig då. Ja, nu kör vi. Det här kan bli kul. Akta gubben bakom. Nej men du, han har gått och sovit, vi kommer inte få tag i den. Nej, vi hade ju så bra plan. Fan, det här får vi lösa nästa gång. Hitta också. Ja, vi följer med dig imorgon, chefen. Ja. Ja, men det låter bra. Men den där gubben, den känns bara som man ska blåsa människor, det ska vi lösa. Ja. Han var ju hämta någon bil idag när vi träffade honom ju. Jo. Ja. Den var ju utan, du var ju tittat på den här, så var inte den sån utan tak och sånt. Nej, ja, det var ingen jänka, det var det inte. Nej, men jag ser inte skillnad på bil och bil. Den hade inget tak. Det är mera likt en... Vet inte vad man ska säga. En kabbe bara, var det bara en kabbe? Helt bara en kabbe. Nej, alltså det var bara så här tung blå, typ. Tak. Den kan du inte köra, chefen. Det var ingenting på den tydligen. Nej. Det var, eller vad säger du, Blondie? Du såg bilen också, väl? Ja, men det var sån ska vi ha. Va? Nej! Lyssna, Blondie! En sån utan tak. Ja, men chefen väntar på en jänkare. Var det en jänkare på lastbilen? Nej, det var det inte. Nej, precis. Jag trodde det var det vi ville få fram. Jag trodde vi pratade om en bil utan tak. Du vet inte, är jänkaren med eller utan tak? Det är inte ens frågat, chefen. Det beror sig vi på. Jag hoppas jag är utan tak. Varför tror du att du ska få åka chefens bil? Nej, men det är fint att titta på. Jag kan ju se chefen komma glidande där med solglajerna på. Oh. Utan tak, solen skiner. Just det. Då får du köpa en cowboyhatt, chefen. Apropå det, ja. Jajamän. Vi behöver ju typ ett garage här. Ja, det går att driva med egna bilar. Ja, privata. Det är fan jätteviktigt. Ja. In kommunen. Absolut. Precis, här vill det måste, det måste vi ju ha. Ja. Så det är kommunen man ska ringa. Ja, jag brukar ringa kommunen. Jag med. Ja, men då kan Stina få ta ringa av och... Va? Oh, shit. Vad sa ni? Det blev jag som... Du ringa kommunen, Stina? Ja, jag får ringa kommunen. Det är bra. Handlingskraftig. Ja. Skriver upp det på pluslista. Yes. Det ja, jag går och sover på saken så mejlar jag kommunen imorgon. Ja, men det låter bra. Jag sover också. Ha det gött med så länge. Ha det fint. Hej. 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 Hej, hej. God natt. Natti, natti.
Alltså inte natt. Jag ställer mig bredvid den här. Den här gubben. Oj. Jajamensan, tycker du om den här videon som du satt och kikade på? Ja, men då kan du trycka upp en tumme upp, och tycker inte om den här videon, ja, men då trycker du ner en tumme. Och sen kan du även följa mig på Instagram, så passa på att följa mig där och leta upp mig där om du har några frågor eller någonting. Men nu så tänkte jag ta och tacka för mig, och sen så ses vi, och sen på återseende. Tjubom, yeah!